Välkommen hit, Joel Mårtensson. Tack så mycket, tack så mycket. Susanne här sa att nu börjar bli lite sent och kan inte jag liva upp stämningen lite. Jag föreslog att jag kanske skulle steppdansa eller sjunga, men då sa hon att tiden fanns inte ändå. Jo, det sa du faktiskt. Nej. Vi låtsas att hon sa det. Ja, det var ju jättebra att vi hade Lars här, så vi fick liksom gå från juridik och regelverk och allt det där. Tre pass till någonting lite mer påtagligt, för att nu ska vi in i juridiken igen. Så att nu har ni fått liksom vila gärna från juridiken ett tag. Men nu är även djupdykning i praxis är det som är tanken. Varför står jag här och vem är jag, kan jag börja med att säga. Jo, Joel Mårtensson heter jag och jag är advokat vid Mannheimer Swartling. Och vi är Sveriges största advokatbyrå och jobbar med affärsjuridik väldigt brett. Egentligen allt det som rör företagen. Däribland miljörätt. Så jag sitter i vår grupp för miljörätt och vi är 20-25 jurister som jobbar i princip 100% med det. Och framförallt vår största ben är då tillståndsprövningar och hjälper till som ombud i tillståndsprövningar. För som ni har fått lära er nu, så är tillståndsprövningar enligt miljöbalken en process inför domstol, eller man kanske börjar vid Länsstyrelsens miljöprövningsdelegation, men det är en process. Och det är det advokater gör mycket, vi processar inför domstol. Vår roll, om jag bara får återknyta till det som Wenke sa, vår roll i det där, när vi kommer ihåg att Wenke pratade om tre dokument, tre huvuddokument, det är en ansökan, det är en teknisk beskrivning, det är en MKB. Och vi, när vi är involverade, så brukar vi ofta vilja, liksom, då jobbar vi med ansökan, som är mest, det mest juridiska av de tre dokumenten. För det vi inte kan, det är ju en teknisk beskrivning och en miljökonsekvensbeskrivning. Vi är inte tekniska konsult eller miljökonsult på det sättet. Men vi håller ihop ansökan och företräder då parten som ombud. Och varför just jag är just här är för att jag har jobbat en hel del med fiskodlingar och känner igen ett gäng av er som jag har jobbat med. Olika frågor, framförallt i de tillståndsprövningar som har varit och en del av den här praxisen som vi ska dyka lite djupare in på. Och då fick jag frågan om jag kunde komma upp hit och dela med mig av den praxisen och några reflektioner kring den, och det gör jag så gärna. Jag tänkte vi ska prata först kort om miljöbalkens allmänna hänsynsregler. Ni har pratat om det redan idag, så att vi hastar igenom det. Miljökvalitetsnormer för vatten ska vi sedan prata om, för att om det är två, så att säga, teman för praxis de senaste åren, så är det miljökvalitetsnormer för vatten. Det är den ena stora snackisen. Och sen just specifikt inom fiskodlingsbranschen är ju bästa möjliga teknik. Vad är bästa möjliga teknik för fiskodling? Då är det andra ledet. Och sen om vi ska sia lite om framtiden. Och nu har ju väldigt många av er varit med, eller flera i alla fall, varit med i de här processerna. Och det finns andra processer som jag kommer ta upp, alltså annan praxis, som där jag själv inte varit med, men där jag vet att andra här har varit med. Så hoppa gärna in med inspel och tankar och frågor hela tiden, när ni känner att ni har någonting att säga. Men miljöbalken har vi gått igenom, det är den som styr, det är regelverket som vi ska förhålla oss till när vi söker ett tillstånd. Och andra kapitlet i miljöbalken innehåller de allmänna hänsynsreglerna. Det här har ni varit inne på redan, men det är bra att se att först så har vi en bevisbörderegel. Sen har vi ett antal hänsynsregler. Sen har vi en lokaliseringsregel. Och allt det där ska sedan göras någon form av rimlighetsavvägning kring. För det är en massa krav som kommer där i andra till sjätte paragraferna. Och ska vi göra en rimlighetsavvägning kring det. Sen så finns det lite inslängt där också, andra kapitlet, ansvar för skadad miljö. Och sen en typ av slutavvägning, en stoppregel om man uppfyller alla kraven men ändå har en väsentlig påverkan. Vad händer då? Vi ska bara titta på det här, för det här spelar in i den praxis som vi sen ska dyka lite djupare kring. Eller djupare in i. Men bevisbördan är väldigt viktig. Det här är oerhört centralt, för att verksamhetsutövaren är den som har bevisbördan. Den som bedriver eller avser att bedriva en verksamhet eller vidta en åtgärd
är du skyldig, det är den som har bevisbördan, att visa att de förpliktelser som följer av andra kapitlet iakttas. Så att väldigt, väldigt mycket ligger på verksamhetsutövaren. Och verksamhetsutövaren ska också visa att den har kunskap kring det hela och ska ha den kunskapen. Då ska man skaffa sig den kunskap som behövs med hänsyn till verksamheten eller åtgärdens art och omfattning. Så att kunskap, det här är ju sådana regler som ska passa för allt möjligt egentligen. Det ska passa för en fiskodling, det ska passa för en avfallsanläggning, det ska passa för ett kärnkraftverk. Så att det får ju anpassas till specifika fallet. Så det går inte att säga vad är kunskapsnivån som just jag måste uppfylla. Det är väldigt svårt att ta på. Men utan det blir den kunskap som behövs och det blir hela tiden en bedömning i det enskilda fallet. Men det är viktigt att visa det, att man vet vad man pratar om och man kan sin verksamhet och man förstår vilken påverkan den har. Och det är ju det som hela, bland annat det som hela miljöbedömningsarbetet syftar till. Sen i tredje paragrafen så finns det många delar av den. Men den första delen är då att man alla som bedriver eller avser att bedriva en verksamhet eller vidta en åtgärd, den här långa harangen, man kan kalla för verksamhetsutövaren. Den ska då utföra de skyddsåtgärder, iaktta de begränsningar och vidta de försiktighetsmått som behövs för att förebygga, hindra eller motverka skada eller olägenhet för hälsa eller miljö. Det här är i korthet, vi är tvungna att acceptera de villkor som är nödvändiga för att vi ska få, för att vi då ska förebygga, hindra eller motverka skada eller olägenhet. Och sen kommer där, i samma syfte ska vi yrkesmässig verksamhet användas bästa möjliga teknik. Det är ett krav också då. Man ska ha bästa och då den möjliga teknik till och med. Då ska det vara den teknik som finns tillgänglig någonstans i världen egentligen. Det behöver inte vara att den används på den svenska marknaden. Utan det ska vara en teknik som är tekniskt tillgänglig eller tekniskt befintlig kan man säga. Som inte bara är på prövostadiet eller experimentstadiet. Och den ska vara också ekonomiskt möjlig att använda industriellt. Och det är ett ganska långtgående krav och det är det här som har vållat stor diskussion och stora problem ska jag också säga för många, många fiskodlare. Vidare så finns det också då försiktighetsprincipen att ska vidtas så snart det finns skäl att anta att en verksamhet eller åtgärd kan medföra skada eller olägenhet för hälsa eller miljö. Så att egentligen de här två är liksom det vi bygger villkorsdiskussionen kring. Vad är rimligt att kräva egentligen? Och sen det är liksom övergripande och sen så kommer vi in på detaljer kring buller eller kring avfallshantering eller kring andra frågor. Men det här ligger som övergripande och insprängt i det så är det bästa möjliga teknik. Jag vill bara fråga en sak. Yes. För det här med hållbar utveckling som vi pratade om förut med alla de här ekonomiska, ekologiska och social hållbar utveckling. Och förut så pratade vi om bästa möjliga teknik och då var det ekonomiska som vi skulle ta tag i. Och det var det som var fokus i ansökan. Men här säger du alltså att bästa möjliga teknik för att förebygga, hindra och motverka verksamhetens skadliga. Ja, det är så. Det där är en inspring. Här är det ju miljö igen. Det är miljö som är det viktiga här för tekniken. För miljöbalkens teknikkrav. Men det är en teknisk och ekonomisk avvägning. Vi kommer se när vi kommer till rimlighetsavvägningen sen. Jag tror att det med det som du pratade om, det var väl Jonas bild med ekonomisk, ekologisk och social hållbarhet. Den är inte riktigt inbakad i miljöbalken på samma sätt annat än att portalparagrafen i miljöbalken, första kapitlet, rent talar om hållbarhet och hållbar utveckling. Men just den tanken kring de här tre cirklarna, så där, det tänket var inte riktigt där kan man säga när miljöbalken togs fram. Miljöbalken är ju för övrigt, för den är ett sammelsurium av lagrum som har stoppats in, bakats ihop. Vi hade 16 tror jag sektorslagstiftningar, vi hade en vattenlag, vi hade en miljöskyddslag, vi hade naturvårdslag, vi hade skogslag, vi hade väldigt mycket. Och det där tyckte man att
Sverige ska ha miljöbalk, liksom, käckt. Vi har balkar på de stora delarna. Vi har en handelsbalk, vi har en jordabalk, vi har en äktenskapsbalk och så vidare. De stora delarna är balkar i vår lagstiftning, trots att det är bara en lag som alla andra egentligen. Men då ville vi ha en miljöbalk, och då tyckte man att nu bakar vi ihop det här 16 stycken till en balk. Och så vet vi att de här lagstiftningarna kommer med lite olika utgångspunkter, lite olika terminologi och olika angreppssätt. Och så sa man att det får lösa sig i rättstillämpningen, vilket det successivt hanteras nu då. Men det finns ett annat begrepp, bara återgå till bästa möjliga teknik, nämligen bästa tillgängliga teknik, eller BAT talar vi också om. Och det är ett begrepp framförallt på EU-nivå, man pratar om BAT, Best Available Technology, som framförallt rör industriutsläppsverksamheter. Men där kan man säga att bästa, för att förhålla dem till varandra, så kan man säga att ursprungskravet är bästa möjliga teknik, men den tillgängliga tekniken, det kravet, den nivån kan sägas vara lite lägre, och det motsvarar egentligen kravet på bästa möjliga teknik efter att vi har tillämpat den här rimlighetsavvägningen som jag kommer in på nu. För rimlighetsavvägningen säger så att vi har ställt ett antal krav, ni har inte gått igenom alla utav dem, men de här kraven, och de gäller i den utsträckning det inte kan anses orimligt att uppfylla den. Så det här är då nästa led hela tiden i vår argumentation. Vad är rimligt att kräva av en verksamhetsutövare? Och då ska vi ta särskild hänsyn till nyttan jämfört med kostnaderna för åtgärderna. Så det är en nytt- och kostnadsbedömning helt enkelt. Och därför är argumentationen bygger ofta på det. Vad kostar det här? Och vad kommer det egentligen ge för nytta? Och vet vi att det kommer ge en nytta, eller har vi bara en förväntan om att det kanske förhoppningsvis ger en nytta? Den här är ny, för att vi hörde från Wenke, och ni hörde nog från Jonas också, tror jag, att ny lagstiftning har kommit gällande vatten och miljökvalitetsnormer som trädde i kraft här i årsskiftet. Och det är med anledning av så kallade WC-domen, jag kommer komma in på den strax. Men den säger då så här: trots att vi vill göra eller ska göra en rimlighetsavvägning, så ska vi inte göra den ändå. Utan vi ska, vad gäller miljökvalitetsnormerna som ligger bakom de här. Vi ska ställa de krav som behövs för att uppfylla miljökvalitetsnormerna. Det har blivit kontentan av WC-domen när vi ska baka in den i svensk rätt. Och en slutavvägning är intressant bara att veta också, vi kommer återkomma till det i praxis. Men det är, har vi vidtagit alla de skyddsåtgärder och försiktighetsmått som kan krävas enligt balken, men vi ändå har en skada eller olägenhet av väsentlig betydelse, ja, då krävs det att regeringen ska gå in. Så det är en stoppregel i det här. Där hamnar man sällan, men man resonerade fram till det här i ett avgörande också som vi kommer in på. Men först, innan jag kommer in på teknikfrågan, så var det den andra, eller första snackisen, nämligen miljökvalitetsnormer för vatten. Då var det ju så här att, och det har ni hört lite grann om idag också, att EU har ett ramdirektiv för vatten som handlar om vattenförvaltning och hur vi ska undvika försämring av våra vatten i Europa och hur vi ska få till en förbättring så att alla uppnår god status. Och föreskrivs väldigt mycket det, men däribland ett försämringsförbud. Och sen var det kanske lite oklart en tid vad det här försämringsförbudet innebar och vem den riktade sig egentligen emot. För Sverige gjorde en väldigt ambitiös implementering av ramdirektivet och sa att ja, vi delar upp en massa vattenförekomster, vi ska fastställa status för var och en, och vi till och med en väldigt detaljerad statusbedömning som inte alls krävs av EU, vad exempelvis gäller närsaltsbelastning. Så gäller det här med ekologiska kvalitetskvoter, vilket det var någon fråga tidigare just om hur man mäter, eller vad kravet är på fosfor och kvävehalter. Ja, det är ekologiska kvalitetskvoter utifrån vad är den förväntade ursprungshalten och vad är min påverkade halt.
Om den kvoten är mindre än 0,7, då har jag trillat ner från hög status till god status. Är den mindre än 0,5, jag trillar ner till otillfredsställande och så vidare. Det där pratar inte alls det här ramdirektivet om, utan de pratar om ursprungsförhållanden och om man mer normativa beskrivningar, hur mycket man avviker från ursprungsförhållanden, men aldrig i siffror. Utan de här ekologiska kvalitetsfaktorerna används i ramdirektivet på en annan nivå. Men i alla fall, vi hade då implementerat det här väldigt ambitiöst, och det kan man tycka är bra. Vad som hände 2015 var på sommaren, så kom EU-domstolen med en dom där man tolkade det här försämringskravet och sa så här då. Jo, försämringskravet, eller icke-försämringskravet, försämringsförbudet, ska tolkas så att en medlemsstat får inte meddela tillstånd till en verksamhet om verksamheten riskerar att orsaka en försämring av status eller om den äventyrar uppnåendet av en god status. Jag sa ju att målet var hela tiden att det skulle få alla vattenförekomster att ha minst god status. Så att det var kravet. Och då kommer det helt plötsligt in på att ja, det här måste ju prövningsmyndigheterna som prövar våra verksamheter ta ställning till. Och då får de inte meddela tillstånd. Och sen var frågan då, vad är en försämring? För att det är massa olika kvalitetsfaktorer som ska väga samman och så ska det bli en status av det. Och då är det principen så att den sämsta styr. Då kan det vara så att någonting som ligger lite högre blir påverkat, men inte den här sämsta kvalitetsfaktorn. Och är det okej att försämra? Alltså om vi har ett golv här och så har vi några andra faktorer som rör sig här upp, är det okej att trycka ner dem dit? Eftersom vi inte har kommit under golvet. Och då sa de det, nej, det är inte okej. Försämringsförbudet gäller på kvalitetsfaktornivå. Så en försämring sker så snart statusen hos minst en kvalitetsfaktor försämras med en klass. Alltså vi går från hög till god, god till otillfredsställande och så vidare. Eller god till måttlig. Även då om den här försämringen inte skulle leda till en försämring av klassificeringen som helhet. Och så sa man då att om vi redan är i den lägsta klassen, ja, då blir varje försämring en statusförsämring. Det sa den, och det ställer till jättemycket i prövningarna. Hur ska det här tolkas och vad innebär det rent konkret? För det är ju faktiskt inte så vi har implementerat direktivet. Och då har vi en mismatch mellan vad direktivet säger, och direktivet ska inte tillämpas direkt, utan den svenska implementeringen av som ska tillämpas, och vad den svenska lagstiftningen då sa. Det har kommit en del praxis, jag ska bara ta upp kort två fall här, och sen ska jag ta upp lösningen som man nu har kommit till, men de här två fallen är relevanta än för framtiden. Det ena gällde Norviks hamn. Och då var det ansökan om att anlägga och drifta en hamn. Och då var frågan här, och det går lite tillbaka på det Wenke var inne på. Hon hade ju den här bilden med Malgomaj var det va? Och det var grönt och så var det lite gult i mitten. Så här, var är vår försämring? Hur stor del av vårt vatten ska vara försämrat för att vi ska ha ett problem? Och då sa de det, jo, en fråga då som aktualiserats i det här målet är vad gäller när vi har vissa delar av ett vattenområde som påverkas. Och då säger MÖD att EU-domstolens avgörande ger ingen vägledning i det här, medan att det är statusen i vattenförekomsten som avses. Men då säger MÖD att det här kan inte tolkas på annat sätt än att underlaget som man ska ha för att bedöma kvalitetsfaktorernas status, alltså bedöma påverkan egentligen vad gäller kvalitetsfaktorerna, ska vara representativt för vattenförekomsten som helhet. Det vill säga att vi får liksom en prövning på två nivåer. Och det kommer vi ha även framöver också. Måste titta på den lokala påverkan. Är den okej eller inte? Sett utifrån andra kapitlet. Men när vi sen ska titta på frågan om miljökvalitetsnormerna. Och de enskilda kvalitetsfaktorerna. Ja, då ska vi se vattenförekomsten som helhet. Ur det perspektivet är det helt okej att vi har en sån gul strimma eller en röd strimma eller vad den hade för färg som skulle vara värst.
mitt i en vattenförekomst, för att det är om vattenförekomsten som helhet kan anses ha god status som är den relevanta frågan. Och nu ska jag bara säga det, MÖD, det här måste lägga så lätt, MÖD alltså mark och miljö över domstolen. Och Jonas gick igenom det, tror jag, att fiskodlingar börjar hos Länsstyrelsens miljöprövningsdelegation, det är första instans. Sen går de vidare till mark- och miljödomstolen som är avdelningar på tingsrätterna. Det finns 5 stycken i Sverige, och sen så går de vidare till mark- och miljööverdomstolen som är en avdelning på Svea hovrätt. Därifrån kan det gå upp till högsta domstolen, men för att det ska kunna gå från hela vägen från MPD till högsta domstolen så måste de MÖD medge det genom att kalla ventil. Om vi däremot har ett mål som har börjat i mark- och miljödomstolen, typ vattenverksamhet, då finns det möjlighet att överklaga till HD. Men HD tar nästan aldrig upp fall som gäller miljö, skulle jag säga. Så det innebär att MÖD är vår praxisbildande instans. Det är alltså den vi går till hela tiden för att förstå hur ska vi tolka miljöbalken. Det andra målet jag ville ta upp gällande efter VC-domen, det har kommit en del som sagt, men det är just det här med när vi är i den sämsta klassen. Det kanske inte händer så mycket med fiskodlingar, men MÖD visar ändå en viss pragmatism. För i det här fallet gäller det LAS eller kraftstation och en tillstånd till ökad avledning genom turbinerna. Och då var man redan nere i den sämsta klassen. Men man hade parametrar som var stödjande bara. Men vet, för att bestämma vår status så har vi biologiska kvalitetsfaktorer. Vi har fysikalisk-kemiska och hydromorfologiska. Och liksom, ju längre ner man är i hierarkin, desto mer det handlar om stödjande faktorer. Och när man var nere på stödjande faktorer bara, som var stödjande till de styrande biologiska faktorerna, så tyckte MÖD att vi kan inte hålla på och säga att ett litet fotfel över en viss klassgräns eller en litet fotfel rättare sagt på den sämsta, inom sämsta, ska vara hindrande i tillståndsfrågan. Så det måste ha en rejäl inverkan på biologin i den aktuella vattenförekomsten. Det är någonting jag tycker man kan plocka med sig i en argumentation om man sitter och ska skriva om det här, att ibland fastnar man med att man slår över en gräns, och då tycker jag ändå att det där är ett bra sätt att resonera. Det ska vara en reell inverkan på de biologiska kvalitetsfaktorerna. Men nu löses frågan som vi har kämpat med i 3,5 år. Nämligen hur ska vi hantera den här missmatchen mellan kraven i EUs ramdirektiv och vår implementering. Och det görs med den här nya stoppregeln, som egentligen är bara ett sätt att få in den här VC-domen och säga det att en myndighet eller en kommun, alltså vår prövningsmyndighet, får inte tillåta att en verksamhet eller åtgärd påbörjas eller ändras om det här ger upphov till en sån ökad förorening eller störning som innebär att vattenmiljön försämras på ett otillåtet sätt, det här, den här nedklassningen alltså, eller som har betydelse att äventyra möjligheten att uppnå den status eller potential som vattnet ska ha enligt en miljökvalitetsnorm. Och då kommer ni ihåg att jag sa det, att rimlighetsavvägningen gäller inte när vi är i det här landet. Då det här gäller ändå, så det här är en form av strikt regel. Här kan vi inte ha i rimlighetsresonemang. Men och det är samma sak för villkoren då, att man ska bestämma de villkor som krävs. Men här är lite intressant, och det är en reflektion från flera av de här målen. Och som ni nog alla som har varit inne i prövning har känt av. Att vi har ju då genom vår ambitiösa implementering fått statusklasser klassificerat för varenda vattenförekomst. I väldigt många av de här olika kvalitetsfaktorerna, fisk, bottenfauna, näringsämnen och så vidare. Ibland är de bara expertbedömningar. Vattenmyndigheterna, som ju är enheter på länsstyrelserna,
De har utgått från det data som finns. Ibland är det jättemycket om vi har ett bra recipientkontrollprogram eller vi är en del av nationella miljöövervakningen eller så. Ibland är det nästan ingenting. Och då blir det en expertbedömning som jag vet inte vem som har gjort, men förhoppningsvis någon som är kunnig. Då kan det vara som så att den expertbedömningen kan vara att här är det hög status, eller här borde det vara hög status, så vi sätter hög status här. Och sen när vi kommer dit och börjar mäta, eller vi kanske har haft en verksamhet som har pågått några år, och så ser vi att nej, status är ju inte hög, status är bara måttlig. Då kan det se ut som att här har vår verksamhet orsakat en försämring. För att när vi börjar mäta så, i samband med att vi också börjar ha en verksamhet, så ser vi att vi har en försämring. Det här råkade Nordic Trout ut för, eller Ålands fiskförädling, i de här höga kusten domarna. Där Hav bland annat sa då så här det var bottenfauna. Bottenfauna som hade då klassats som jag tror var hög eller god. Och sen så när de hade börjat mäta så konstaterade de att men det är faktiskt två steg ner. Och då kom argumentet från såväl Hav som länsstyrelsen att men det här innebär att verksamheten är orsakat en försämring här. Och då sa vi att nej, så kan det inte vara. Alltså, varför man ligger så lågt, det har att göra med att i princip hela Östersjökusten har fått sänkt status. Och det har bland annat att göra med att en av indikatorarterna har kraschat. Men nu verkar nu återhämta sig, så nu börjar status liksom klättra uppåt i de här indexerna. Men bara för att de hade börjat mäta och därmed fått ett kvitto på att det var lägre, så kom argumentet att men vi har gjort en expertbedömning tidigare att det var högre. Och nu säger mätningen att det är lägre, alltså måste det vara verksamheten som orsakat att det är lägre. Och det finns då en hantering för nu. Nämligen att om det finns anledning att anta att något förhållande av betydelse i målet gör att underlaget för en miljökvalitetsnorm kan ifrågasättas. Och det här påverkar vår möjlighet att bestämma villkor. Så ska domstolen inhämta ett yttrande från berörd vattenmyndighet. Helt enkelt att skicka ut det på en loop mitt i prövningen till vattenmyndigheten och säga, är det här rätt? Är det rätt miljökvalitetsnorm som har satts? Eller är det rätt klassificering som har gjorts? Så det är också ett sätt att hantera vår, som sagt, ambitiösa och på många sätt bra implementering. Jag tar en kort paus där. Är det någon som har en fråga kring miljökvalitetsnormerna? Ja. Nej, men alltså det här med att bevisa då att just den här verksamheten har orsakat förändringen. När man bara har en så kallad, vi som jobbar med forskning, man behöver ha replikat. Förstår du vad jag menar? Ja, ja. Du kan aldrig bevisa att det är just den här fiskodlingen som har gjort en förändring om du inte har ett kontrollerat experiment. Nej. Så att, där tänker jag att, jag vet inte hur man tänker där när det gäller juridiken, liksom, men hur bevisar man att det är just den odlingen eller den verksamheten som är orsaken? Förstår du vad jag menar? Man får lite grann att göra det egentligen. Nej, man får lite grann ta det som finns. Det är det som är ett problem, för det används. Så det ska jag väl inte bara säga att det är myndigheterna som är nu skyldig lite på som görs, utan det förekommer nog ganska mycket från verksamhetsutövarnas sida också. Att man tar det som finns och så försöker man liksom peka på någonting. Det gäller ju att man hela tiden är ödmjuk för vad det faktiskt visar och inte visar vad man faktiskt kan säga. Och det inte minst påverkar ju verksamhetsutövarens trovärdighet där. Så att man får dra lagom växlar på. Ja, jag bara säger det, att det är väldigt svårt att göra en riktig, alltså bevisa att det är, visst är det så? Att det är installationen som orsakar en förändring. Det kan ju vara andra källor helt enkelt. Visst är det så, ja. Mm. Gäller detta också för prediktionen framåt? Alltså att man väljer att göra avslag på grund av att man troligen kommer att det är risk för försämring fram till 2027. Ja, det är det framåtblickande egentligen, ja, som är intressanta, men vad som ofta är, och det är också bevisföringen eller liksom hur man det här leder sin bevisning, att
Har det orsakat ett problem tidigare så tror man att det kommer orsaka ett problem framöver. Det är lite grann det resonemanget som förs. Men egentligen är det ointressant. För det handlar aldrig om att om det är en befintlig verksamhet som söker ett nytt tillstånd. Det handlar aldrig om att straffa den för att ni har orsakat det här. Utan det är snarare att säga att ni orsakar den här försämringen. Vi kan förvänta oss att det blir motsvarande försämring i framtiden. Men om det är en helt ny ansökan, en ny verksamhet som inte har varit där förut så att säga. Men med alla analyser och allting sånt så görs bedömningen att det är risk för försämring framåt. Men kan det här gälla där också? Kan verksamhetsutövaren så att säga, efter 1 januari använda sig av den där också? För om man till exempel har analyser som då tyder på att till exempel, lite som du var inne på där med att det var förändringar i hela Östersjön. Att till exempel ett vattenområde har så mycket påverkan från utsjön. Som då därför kanske man kan visa att det påverkar mycket, mycket mer än vad någonting som skulle komma till i området. Liksom. Men där kan man be vattenmyndigheten om ytterligare bevisning då så att säga? Nej, då är vi tillbaka på bevisbördan. Det åligger verksamhetsutövaren. Och det har vi då experter liksom här, vet jag, några stycken bak i salen som bland annat räkna på det utifrån näringsämnen, just vad blir påverkan. För hela den bedömningen, det var ju massbalansmodellen som Lars tog upp med Follenweider. Det är ju den utgår ju från de här klassgränserna. Vad är okej att göra, eller hur mycket mer fosfor får vi tillföra innan vi trillar över en klassgräns. Så det är sådana beräkningar man kan göra för prediktionen. Vad gäller prediktion av påverkan på biologiska kvalitetsfaktorer. Ja, kanske man ska överlåta något av miljökonsulterna. Jag konstaterar att vattenmyndigheten kommer på mycket på remiss framöver. För att det är väldigt få vattenförkomster i Sverige som har rätt normen satt av rätt normer satt. Oftast är det ju på väldigt vaga grunder man har satt. Ja. Och det är det som är lite grann, det var ju helt rätt gjort utifrån att vi ska ha en vattenförvaltning. Det var helt rätt upplägg som vi hade. Men det funkar inte riktigt. Och det här blir den här budgeten som ska tas i veckan nu, jag har väl inga extra pengar till länsstyrelsen där heller. Men det vore nog bra. Jag tror att en och annan länsstyrelse, i vart fall de som har vattenmyndigheter, skulle behöva lite extra pengar för att börja hantera det här. För det kommer en del. Yes. Jag tänkte bara flika in i det där med liksom en försämring generellt. Om man tar exempel när man räknar på fosfortillskott så kan det finnas en naturlig förändring i vattendraget eller i vattenförekomsten. Och det är någonting man måste ta hänsyn till när man gör beräkningar. Vilket värde har vi idag? Vilken tidsperiod ska vi räkna på som nuvarande värde om det är en generell ökning? Och ta det i beräkningen när man räknar på hur mycket utrymme finns det kvar för. Eftersom jag började ungefär 10-15 minuter sent så har jag... Ja. Men nu går vi över på bästa möjliga teknikfrågan. Då vill jag bara först peka på två äldre domar som resonerade kring det här. Den första var Omnefjärden där vid Höga kusten. Och då så söktes tillstånd och då var frågan först Naturvårdsverkets yttrande. Kan man bara gå in och se vad de sa. De sa så här, gör en landbaserad odling är sannolikt en teknik som skulle ge upphov till minst miljöpåverkan. Och sådana anläggningar för laxfisk drivs på flera håll i landet men endast för kläckning av rom och produktion av smolt. Men uppfödning av regnbåge för slakt och konsumtion förekommer inte i kommersiell skala i Sverige i då landbaserade anläggningar. Försöksanläggningar har förekommit men kostnaderna har varit för höga för att kommersiell produktion ska kunna vara möjlig. Och därför är det enligt Naturvårdsverket inte rimligt att ställa krav på användning av sån teknik. Och MÖD tog, som då bara hette Miljööverdomstolen, alltså inget mark före. Då tog de fasta på det som Naturvårdsverket, Länsstyrelsen och även Vattenbrukarnas Riksförbund hade sagt. Och kom helt enkelt fram till att odling i öppna kassar är bästa tillgängliga teknik för den sökta verksamheten. Då har man gått från bästa möjliga och sett vad är rimligt att kräva. Det blir bästa tillgängliga.
Slottslax, som då heter G. Slottslax, också ett mål från 2005 där det här bekräftades. Jag tyckte bara jag ville ta med den för att, att man gjorde hela den här resan ner till den här stoppregeln här i 2.9. Där de sa att, att utsläppen är stora, förhållandevis stora från öppen kassa då. Och det hade varit angeläget att minska belastningen, men möjligheterna är begränsade. För tekniken för att fånga upp foderspill och fekalier saknas. Och därför har vi tömt ut de krav vi kan ställa med stöd av 2.3. Alltså de här försiktighetskraven och bästa möjliga teknik. Så vi har tömt ut kraven som kan ställas, men samtidigt så har vi inte utsläpp och miljöpåverkan av den storleksordning att det finns hinder mot bifall till ansökan enligt den här 2.9. Vi har alltså inte den väsentliga påverkan. Helt enkelt, man har en påverkan, vi har ställt de krav vi kan ställa. Den är inte så allvarlig påverkan att vi måste förbjuda verksamheten. Alltså ska den godtas. Däremot vad de sa, att eftersom vi har de här förhållandena då, så är det rimligt att vi begränsar tillståndstiden. Och ska då bolaget fortsätta med verksamheten efter tillståndstidens utgång, då får man pröva om tekniken har utvecklats så att det finns möjlighet att begränsa utsläppen. Och det är ju det som har hänt just för i de här fallen. Som jag har sett att nu har man 10-13 år senare prövat och gjort en annan bedömning. Och den kommer vi in på nu, för då har tiden gått här emellan och här har någonting hänt i bedömningen. För då sa MÖD här, det var tre stycken odlingar för Nordic Trout, Ålands fiskförädling. Eller rättare sagt, två av dem var Ålands fiskförädling och var för Mjällams fisk, men som samarbetade. Och då kommer det ett par slides kring det här nu, men först så sa de så här, ja, vi har tidigare haft fiskodlingsverksamhet på de aktuella platserna, men eftersom vi har tidsbegränsat tillstånd och tiden då löper ut, så ska vi pröva ansökan på samma sätt som om det var fråga om en ny verksamhet, så man liksom prövar den från noll igen. Och måste helt enkelt visa att man har rätt verksamhet på rätt plats och så vidare. Och det gäller i alla sådana här fall där man prövar en verksamhet som har, där tillståndet har löpt ut. Och vad MÖD kom in på, det var tre stycken områden som de tyckte var särskilt, eller som de lyfte fram då. Det första var att vi hade känsliga områden. Här, det var fråga om ett gränsområde över Höga kusten. Gränsområde mellan näringsfattigt vatten och vatten som uppvisar övergödningssymptom. Där den ekologiska statusen ligger nära gränsen mellan god och måttlig. Om man bara pausar och gör en reflektion, så är det här en beskrivning av hela Östersjökusten. Så. Men det är min lilla, om jag får lite raljant. Men recipienterna, för att flera här, kan därför förväntas vara mer sårbara för störning i form av näringsbelastning. Och det krävs då därmed mindre förändringar för att statusen ska kunna påverkas, och det leder till osäkerhet. Och sen så resonerar de sig vidare, och sen nämnde de också här att det finns från miljösynpunkt viktiga grunda vikar som har höga ekologiska värden och skyddsvärda lekbottnar i närheten. Så det här påverkar också. Det var ett känsligt område helt enkelt. Ja, området för riksintresse och naturvård så här finns ju inte överallt, men det här finns ju ja, många, många ställen. Sen, i tillägg till att det var känsliga områden, så tyckte man att det var osäkerhet i bedömning av miljöpåverkan. Och då sa de det att Mark- och miljööverdomstolen anser att det råder osäkerhet vad gäller bedömningar såväl på påverkan på vattenförekomsten i stort, på den ekologiska statusen, som lokalt då, alltså egentligen under kassen och precis i närheten. Och här var vi inne på det här som jag pratade om. Man tog upp det här med att det var osäkerheter i materialet. Remissmyndigheterna och sökanden utgick från olika material. Den här sökanden hade ju då tagit fram ett väldigt ambitiöst egenkontrollprogram skulle jag säga. Som i samråd med länsstyrelsen hade varit ganska inriktad på att just bedöma den ekologiska statusen. Så, men då tyckte man att det blev inte... Det var en miss lite grann, tyckte med att det var så fokuserat på statusfaktorer eller kvalitetsfaktorer. Och sen sa man att vissa ekologiska kvalitetsfaktorer var inte möjligt att få fram tillräckligt underlag. För det,
det är ganska många mätningar som ska göras. Så tittar man i HaV:s bedömningsgrunder så är det ställs ganska höga krav. Och inte bara ett år utan tre år eller flera mätningar och så vidare. Och framför allt när man rör sig i näringsfattiga vatten när man är ute i kusten. Men man hittar ju inte alltid alla indikatorarter. Det är ett problem att ibland kan du inte klassificera bottenfaunan exempelvis. För du inte hittar alla arter som utgör ett index. Nej, för att de inte, precis. För att de inte alltid finns. Nej. Du behöver inte ha någonting med fiskodlingen att göra. De kanske inte alltid finns. Ja, men det är mycket med det där. Ja, och sen så har vi mellanårsvariationer också. Det tog man upp att det var någonting som bidrog till osäkerheten. Det är klart att naturen är ju inte liksom så här, utan det händer ganska mycket. Så naturligt förekommande mellanårsvariationer, men det tyckte de alltid bidrog till osäkerheten. Och sen så var det här med transporter när till andra vattenförekomster. Det var mycket diskussioner kring SMHS och hur mycket rör sig till andra vattenförekomster. Och så hade man inte gått in tillräckligt på vilken effekt frigörandet av fosfor från bottensedimenten kunde tänkas ha. Så man, från MÖD:s sida, jag kan säga så från bolagets sida så hade vi försökt lyfta upp, alltså bemöta allting som kom upp som en fråga. Och jag vågar påstå att det här är liksom ett av de mest ambitiösa och mest utredda områdena längs kusten. För det var väldigt, väldigt mycket och vi jämförde med större industrier som har mer utsläpp av näringsämnen som har mycket, mycket färre mätningar i sina kontrollprogram. Men ändå, det blir osäkerhet. Det är inte, man hade 8-10 år, man får inte entydiga resultat. Och det tog mig fasta på. Och sen det här med bästa möjliga teknik. Samtidigt som det är svårt att bedöma påverkan på miljön så kan det ifrågasättas, säger de. De säger bara att det kan ifrågasättas om tekniken utgör bästa möjliga teknik. För det är fråga om en i förhållande till andra utsläppskällor anseende mängd fosfor och kväve som släpps ut. Tekniken medger ingen annan metod för begränsning av utsläpp än minskad produktion. Och så nämner man att andra typer av verksamheter får minsann tåla höga kostnader för att begränsa sina utsläpp. Och då gjorde man en sammanvägd bedömning så mot bakgrund av tekniken, osäkerheten i bedömning av miljöpåverkan och lokaliseringen till områden med ogynnsamma recipientförutsättningar så kan fiskodlingen inte tillåtas på den aktuella platsen och därför ska inte tillstånd lämnas. I det här fallet har det varit ett tredjehandsyrkande att man skulle få fortsätta i 3 år för att avveckla och det är det man är inne i just nu för det var det man fick. Samma dag som meddelades dom för Vangensten fisk som rörde Storsjön här uppe. Och även där var det då oklara miljöpåverkan som man tryckte på. Och här var det framförallt modellberäkningar man tog. Man hade inte lika mycket mätningar. Var själv inte inblandad i det målet. Men vad jag vet så hade man inte det. Men ja, modellberäkningarna medger inte att man med någon högre grad av förutsägbarhet eller högre grad av säkerhet kan förutse effekten i miljön. Och sen samma fråga om bästa möjliga teknik. Och det gjorde man också där en sammanvägd bedömning. Tekniken, osäkerheten i bedömning och lokaliseringen. Och här var det inte i kustvattnet utan en avgränsad del av en insjö med naturligt låga halter av näringsämnen. Det kan ju se vara bra. Kan man ju tycka. Men därför kunde produktionen inte tillåtas. Sen i Vangensten fisks fall så var det så att de hade de här processuella ramarna funkar ju så att de hade fått tillstånd av MPD. Det var bara de som överklagade till mark- och miljödomstolen. Och sen fick de utökat tillstånd av mark- och miljödomstolen. Och då överklagade de och andra då, var länsstyrelsen. Ja, just det, till MÖD. Vad det innebär är att eftersom ingen annan än bolaget hade överklagat första instansen, alltså tillståndet med den omfattning som MPD gav, så kunde MÖD inte gå längre ner än så. Så att de fick alltså behålla sitt tillstånd enligt MPD. De säkerligen inte hade fått ifall det hade legat en länsstyrelseöverklagan också från sakägaröverklagan på MPDs beslut också. Så det var en väldigt tur där.
Sen har det rört sig vidare. Nu, det här var ju våren 2017 och nu är vi inne på hösten 2017, Brightwater Fish. Var det någon här som jobbade med det? Yes. Och då hade jag MPD ett tillstånd. MMD hade undanröjt beslutet och återförvisat. Och sen var det uppe i MÖD. Och då är det viktigt att titta på det här med MKB:n framförallt här. För det finns resonemang som inte bara är specifikt för fiskodlingar utan för alla verksamheter egentligen. Som är, vad är effekten av att vi har en ofullständig MKB? Ja, om MKB:n är helt ofullständig kan man säga, eller har väsentliga brister, så kan ansökningen komma att avvisas, säger de här. Då prövar man inte ens målet i sak, utan säger man, du har inte gett in tillräckligt underlag, du som verksamhetsutövare, vi avvisar ansökan och så kör vi på nytt. Och det är ganska surt att få när man kommit upp i tredje instans och har tagit ett antal år, och så får man bara säga att vi prövar inte frågan utan vi skickar tillbaka det här. Så därför är det viktigt att göra den här rätt från början. Men vad de säger sen, om det är möjligt att pröva ansökan utifrån underlaget, alltså göra en materiell prövning, så kan ändå vi få problem om vi har brister i vår MKB. För att då kan bristerna vara så att vi ändå inte kan bedöma om andra kapitlets krav eller hänsynsregler är uppfyllda. Och i så fall så ska vi avslå ansökan. Alltså, det här med bevisbördan än. Det spiller tillbaka på verksamhetsstövaren om underlaget är dåligt. Och sen så fortsätter de här då säga så här, det här målet har på goda grunder, skjuter de in, ifrågasätts om tekniken är lämplig eller är bästa möjliga teknik. Och lägger de till, mot bakgrund av det här så måste höga krav ställas på bolagets redovisning av alternativa produktionsmetoder. Eftersom vi har sån påverkan och vi har sån osäkerhet kring tekniken, så måste vi redovisa alternativa produktionsmetoder väldigt väl. Men det hade bolaget då inte gjort. Och dessutom så, det här är en lite knepig passage tycker jag, vad de egentligen menar. Men de säger så här, eftersom skillnaderna mellan olika odlingstekniker är så pass stora, för det här hade bolaget kompletterat utredningen under målets gång. Med ordentlig alternativredovisning och även ett yrkande om en delvis alternativ teknik. Med semislutna kassar, alltså blir väl en alternativ teknik. Men eftersom vi har så stor skillnad så kan det inte anses godtagbart att komplettera MKB:n i senare led. Framförallt då för att remissmyndigheter och sakägare ska ha rätt eller möjlighet att lämna synpunkter i samrådet. Som ni vet skulle ju vara innan ansökan ens gavs in. Och då kunde de heller inte med kompletteringar ändra ansökan till att avse en annan teknik. Så det man landade i att vi har en bristfällig ansökan i de här avseendena och bolaget har inte visat att öppna kassar är bästa möjliga teknik. Följaktligen ska ansökan avslås. Och Brightwater Fish fick ju ingen 3 år eller så, för att det var en ny verksamhet det handlade om. Och sen den senaste från MÖD, mig veteligen i alla fall, Svensk Fjällröding. Och där var hela bästa möjliga teknikfrågan uppe ganska mycket mer då med ljuset av de senaste årets domar som hade kommit. Och vi försökte argumentera med det vi kunde, som förklarat att ja, det är på gång kanske, men det finns inte möjlighet att ha, det går inte att ha liksom ekonomiskt och tekniskt hållbar produktion med rasteknik. Och det var framförallt det som var huvudfokuset. Och därmed så kan man inte ställa det kravet än, men det kan mycket väl komma i framtiden. Det var så resonemanget gick. Och MÖD sa så här, ja, utredningen stärker bilden av ett pågående teknikskifte till förmån för RAS. Och så säger de då mot bakgrund av återigen det här att det är frågan om betydande punktutsläpp och att det då finns konkreta uppgifter om annan teknik. Nu tycker de att det hade kommit upp så mycket om andra tekniker
förutom öppna kassar, så är kravet på bolagets redovisning ställas högt. Samma sak där igen, alltså vi måste redovisa väldigt ingående de alternativa produktionsmetoderna. Och kritiken som kom då mot bolaget här var att ska vi se där. Det här var vad bolaget hävdade, att vi har inte nått en punkt där det är ekonomiskt lönsamt. Och då går det inte att odla det här på ett ekonomiskt lönsamt sätt, då kan det inte vara bästa möjliga teknik. För då är den inte ekonomiskt tillgänglig. Men då tyckte de att utredningen var begränsad och tog upp befintliga rasanläggningar i Danmark, Norge och på Åland. Och det var inte tillräckligt. Och dessutom fanns det inte tillräckligt med uppgifter om produktionskostnader och dessutom inte miljöpåverkan för alternativa produktionsmetoder. Så det var kritiken då, det brast. Och då sa Möda sammantaget bedömer om bolaget inte har visat att odling i öppna kassar fortfarande utgör bästa möjliga teknik. Där du sätter det, man bara i begränsad omfattning har visat att man alltså bara tittat Danmark, Norge och Åland. Eftersom det inte finns i Sverige, och Danmark, Norge och Åland måste ändå anses vara kulturellt, arbetskostnadsmässigt, miljömässigt närmast Sverige av alla länder vi kan ta. Vad begär man då för underlag? Ja, det vet vi. Om det ska finnas en rimlighet. Det vet vi inte riktigt. Det kommer på den här framtidsdiskussionen sen, för det är väl en av vägarna som prövas nu när det finns mer underlag. Men flera av er var involverade i det här ganska som gediget arbete att ta fram ett underlag efter Höga kustendomarna och titta då på ekonomin i det hela också. Och det var ju inte riktigt så lätt att få fram göra den kalkylen och få fram tillförlitliga uppgifter. För det finns inte så mycket än. Vi är väl i ett teknikskifte. Så vad som ska krävas, jag vet inte riktigt. Men mer detaljerade kalkyler tror jag och få fram produktionskostnaderna vill de ha. Det kan jag se hur man skulle kunna lägga till. Och samma sak, ja, vi får titta ännu längre bort. Se hur det ser ut i resten av världen. Alltså funkar den här tekniken någonstans? En gång till. Ja, precis. Och det är det också. Här har ju Tina gjort ett jättearbete med just titta på teknikerna. Och Wenke också har gjort arbete med att titta på teknikerna och liksom visa vad vet vi idag? Vad finns idag? Och vad finns ännu inte? Och det är ju förhoppningen att det arbetet kan ligga till grund då för möjligen då en ändrad slutsats från MÖD. Men då sa de så här, eftersom det faller tillbaka hela tiden på verksamhetsutövaren, det är verksamhetsutövaren som har bevisbördan. Och då hade man inte visat att det var att odling var, i öppna kassar var bästa möjliga teknik, eller att det vore orimligt att övergå till teknik med mindre miljöpåverkan. Och då bör verksamheten i princip upphöra omedelbart, men man fick tid för avveckling till förmån för annan odling. Eller någon odlingsmetod med möjlighet till omhändertagande. Här kan jag, om jag får en liten reflektion, rikta lite kritik mot MÖD. För att det är två olika frågor. Den ena frågan är, vad finns det för teknik? Alltså är den tekniskt tillgänglig att det går att producera? Och är den ekonomiskt tillgänglig att det går att få överhuvudtaget lönsamhet i det? Har vi kommit över det, då har vi en tillgänglig teknik som man kan använda sig av. Sen är frågan, hur stor kostnad kan man kräva att verksamhetsutövaren tar? Alltså, om vi vet att verksamhetsutövaren gör en vinst, hur stor vinst ska det vara okej att man äter upp för den här nyttan som man har? Och här tycker jag att MÖD gjorde ett i mitt tycke väldigt undermåligt arbete. För att då kommer vi in på nästa fråga, nämligen 2.7 rimlighetsavvägningen. Vad är nyttan av det här? För då måste man ju se, om man ska fråga vad är nyttan med att kräva den andra tekniken, så måste man se vad är miljömässiga påverkan av fiskodlingen. Och det vi hade införde bevisning i målet då kring att påverkan är väldigt begränsad. Det är till och med så, och det har framhållits i utredningar och studier med mera, att
i regleringsmagasin som det här är fråga om, eller som det är fråga om i Landesjön, så är ju, kan det vara positivt till och med att tillföra näring. Det kan ha, eftersom man har fått en näringsutarmning. Och det har beskrivits på flera sätt, både i akademin och både i offentliga utredningar, regeringens då, strategidokument eller handlingsplan, så tas det också upp, och då nämner de ju till och med explicit fiskodling eller odling av fjällröding i öppna kassar i Landesjön som ett exempel på bästa praxis som regeringen tar upp, och Jordbruksverket har arbetat fram den handlingsplanen och de exemplen. Just utifrån det här att här kan det till och med vara bra. Får jag lite mothugg här kanske? Shoot. Och att säga att det är positivt. Det finns argument för det synsättet, men det argumentet kan inte tillämpas av förändringsmyndigheten som anser att en miljöfarlig verksamhet utsläpp är negativ. Nej, men helt rätt. Vi kan alltså inte säga så här att ja, vi har en form av kompensatorisk verksamhet, så därför så ska vi få bedriva den. Och det är inte heller det man söker för, att man ska få ha en kompensatorisk verksamhet. Men om det finns ändå argument som talar för att verksamheten till och med kan ha en kompensatorisk effekt, då innebär det att den negativa påverkan måste ju ses som lite mindre. Om vi har ett plus med i påverkan, vi har ju negativ påverkan också alla gånger, men om vi har ett plus med, så ska det ge en sammantagna miljöpåverkan. Det tar ju lite grann ut, tycker jag. Du köper inte det? Ja, men är de det? Nej, men det är det som är frågan. Alltså, återigen, jag håller med dig att vi kan inte se det som att vi ska pröva en kompensation. Men vi måste ställa frågan, är det verkligen negativt med utsläppen? Ja, det kan man fråga sig. Men sen har vi ju det här med tillåtlighetsbedömningen. Och då får vi ju inte säga att kompensationen ska vara ett argument för tillåtlighet. Så om du har den negativa påverkan, så den vi inte kan tillåta den på grund av till exempel att du kommer upp i gränsen. Då har du definitivt inte möjlighet att kompensera, säga att det också är en kompensation. Det håller jag nog inte riktigt med dig, för det tycker jag. Visst, kommer du över en statusklass, då är du in i den bedömningen på vattenförekomsten. Men när man tittar på, om vi kallar för den egentliga påverkan, alltså lokala påverkan, eller vad det här näringstillskottet gör i miljön. Om man då ser att näringstillskottet kan ha en delvis positiv effekt också i miljön, då är det en del av kostnadsnyttobedömningen. Har jag inte en särskilt stor nytta av att ta bort det här näringstillskottet för att det rent av kanske är lite positivt? Varför ska jag då behöva betala väldigt, väldigt mycket eller till och med avbryta min verksamhet för att ta bort tillskottet? Jag tror det var Tina först. Jag hade bytt länge. Ja, Tina sitter bakom viftat. Hon har suttit så här länge. Det går inte att kalla det en kompensatorisk effekt. Men däremot så har du ett större utrymme innan du når upp statusgränsen för en statusklassificering. Så du har ju större marginaler, eller liksom större utrymme för till exempel näringstillskott. Vi tar en fråga till och sen måste vi runda av. Ja, precis. Vi är faktiskt. Någon
någonstans så ska vi ju alltså i vattendirektivet komma tillbaka till det naturliga tillståndet för vatten. Och det naturliga tillståndet var att ha ett visst ekosystem eller ha ett visst näringsvärde. Och det här egentligen för, kan man alltså räkna med, kan man, är det alltid så att vi måste minska närsalten för att nå en högre vattenkvalitet? Nej. Om det är surdagen. Nej, det, så är det inte. Havs senaste rapport för sötvatten för 2017. För då blir det inte en koncentration, då blir det en låga för att återställa vatten. Ja, men det var ju hav. SLUs, okej. Okay. Det är säkert flera som har varit med i den. Men i alla fall, i den som har sammanställt sjö 2017. Ni kanske har varit med? Nej. Ja. Så säger man ju så här. Att det kan till och med vara ett problem. Där säger man, och där talar man ju till och med då om att det är ett sånt problem med näringsutarmningen till följd av när man både skogsbruk och vattenkraften. Där man kanske rent av ska börja kräva att de tillför näring igen för att kompensera för näringsförlusterna. Nu vet inte jag, som sagt, jag är inte personen att bedöma, jag är bara en enkel jurist. Jag kan inte bedöma de här frågorna. Men jag tar med mig vad jag har läst och förstått, och vi hade också Mats, heter han, eller Mats Jonsson. Nej, ja. Som limnolog och sakkunnig i det här målet, och han sa ju att fasen, en två liksom mikrogram, det gör ingen skillnad rent ekologiskt. Om vi ser, och så sa han, och det här visar också det här mjölksjöexperimentet längre upp i samma vattensystem till och med. Där det är som han sett en ökad tillväxt i fisk, alltså vilda fisken, som en positiv effekt när man hade tillfört. Men jag kan inte säga det, jag tycker dock, om man säger så här, det hade varit önskvärt att MÖD hade fört den här diskussionen som vi har nu. För då hade de tittat lite mer på orimligheten. För just nu ser det ut som att orimligheten är så här, vore det eller vore det inte orimligt, vad ska vi säga? För vi vet inte hur de har bedömt alla de här sakerna, annat än att de har sagt att det inte är tillräckligt. Jag ska bara hoppa vidare jättekort, nu håller jag på att avrunda faktiskt. Jag håller på att handfölja. Ja, men nu kommer vi igång här. Jag behövde ju inte steppa. Jag räckte med att vara lite kontroversiell. Bara senare tillståndsprövning, jag tar inte upp de här för att det inte är MÖD-domar än. Men det är intressant att veta, Cold Lake, och det är väl Erik som ska prata om det. Ja, alldeles nu. Ja, precis. Och där ska jag inte gå in och prata om den, utan det är bara konstigt att domen konstaterar väldigt, väldigt kort att verksamheten inte står i strid mot hänsynsreglerna i andra kapitlet. Eller mot någon miljökvalitetsnorm. Så där, uppenbarligen så, vad gällde rasodling, så tycker MMD, men i Östersund, att bästa möjliga teknikkravet uppfylls. Det ska dock jämföras med en pågående prövning där jag förstår att det varit huvudförhandling eller sammanträdes. Nej, huvudförhandling, just det, för den började nog i MMD. Men där så invänder såväl HaV mot länsstyrelsen mot ansökan. Det finns säkert de som kan säga väldigt mycket mer om varför. Men som jag har förstått det har det bland annat också kopplat till dels att man inte har visat bästa möjliga teknik i alla delar. Det har att göra med algodling och lite annat där som ska fungera som rening, vad jag förstår. Och dels att man fortfarande är på ett känsligt område. Så vi kan inte bara säga att vi slänger upp en rasodling så kan vi köra var som helst. Utan även en rasodling har ju miljöpåverkan och behöver följa reglerna. Kort om framtiden. Vill jag bara säga. Miljökvalitetsnormer. Ni vakna. Ja. Sorry. Bara säga så här. Det har ni förstått av alla diskussioner. Utredningsbördan har ökat. Vad ni än har för liksom, roll, ta med det. Utredningsbördan har ökat. Och det är viktigt att som verksamhetsutövare vara med och vara aktiv från tidig stadion. För man måste kunna visa, och det krävs mer nu. Om jag får lite... Och det som står i BIS stämmer inte. Inte. Nej, det stämmer inte heller. Precis, det vill man gärna kunna motbevisa. Men om man tittar tillbaka för 15 år sedan så underlaget var helt annorlunda. Man kan säga att man kom undan med väsentligt mycket mindre utredning. Det funkar tyvärr inte nu, utan nu ställs det mycket högre krav.
Och sen så, även om vi har den här loop-möjligheten som jag sa, är man verksamhetsutövare så vill man nog vara väldigt aktiv i vattenförvaltningen mot vattenmyndigheten, för det ska klassificeras och det sker på nytt vart sjätte år, och då vill man ändå se till att de har det underlaget man själv har, så att det inte blir en tokig klassificering. Och min allra sista bild gällande bästa möjliga teknik, så är frågan, vad är vägen framåt? För nu har ju MÖD nästan sagt nej. De har sagt att det kan ifrågasättas, sen har de sagt att det på goda grunder kan ifrågasättas, och sen har de sagt att alltså om öppna kassar är bästa möjliga teknik, och sen har de sagt att kraven måste ställas väldigt högt, och att det fortfarande inte är visat, eller att det inte är visat att öppna kassar skulle vara bästa möjliga teknik. Ja, vad gör man då? Är det helt kört eller inte? Och därom tvista, jag ska inte säga de lärde, för det får vara MÖD i det här fallet, då, men därom tvistas. Ett alternativ, det är att ta fram ett bättre underlag. Vi har ännu inte sett en prövning som har gått med ett fullgott underlag från början. För ni vet att jag ska gärna vara med från början, hela vägen upp till MÖD. Utan de prövningar vi har sett hittills är ju dels där man har fått komplettera, som i Brightwater Fish, för en ny verksamhet. Dels befintliga verksamheter som inte hade fullt lika mycket om bästa möjliga teknik i början, men också kompletterade efterhand. Så en prövning från noll med bästa möjliga, med ett ordentligt underlag. Kanske, kanske inte. Men jag har ju satt ner foten ganska hårt. Alltså, jag ska inte säga att det är kört, men ordentlig förklaringsbörda kan vi säga. Förbättrad teknik. Ja, det pågår ett forskningsprojekt man tittar på sätt att jobba med kassarna. Det kan många här bättre mer om än jag. Annan teknik, ja, det är ju RAS. Det är kanske det som får bli lösningen om öppna kassar inte skulle vara möjligt. Eller lagstiftning. Man kan ju också tycka så här, jag försöker jobba rent lobbymässigt, säga så här, är vi i ett, vi kanske är i det här teknikskiftet som MÖD illustrerade, men är vi där riktigt än så att alla kan söka rasodlingar? Kommer det funka eller vad händer? För det är många tillstånd som löper ut och behöver förnyas. Här har vi ett litet problem, att för att liksom, alla ska ju plötsligt ställa om till RAS. Det går inte, låter sig inte göra så fort. Och på något sätt ska det ju finansieras också. Ska man få in finansieringen, och då kanske man ska lägga sig på en annan plats och så vidare. Det tar lite tid. Så att en sak, och det är ju uppe nu. Jordbruksverket har ju fått ett uppdrag att utreda. Men det kan ju vara ett sätt för branschen i så fall, om den vill påverka, att försöka få till inte stopplagstiftning, men en lagstiftning som möjliggör under en övergångstid. I vart fall. Eller en lite längre tid än vad som ser ut att vara fallet nu. Enligt MÖD senaste domar i alla fall. Då att man kan fortsätta med öppna kassar. För att sen då kanske se om man tar det här tekniksprånget. Om det funkar eller inte. Ja, det är lite. Jag ska inte säga vilket jag tror på. Utan det är liksom olika saker som kan hända. Olika scenarier. Där är jag färdig. Här är mina kontakter. Den här kommer skickas ut som någon som vill kontakta mig. Bara gör det. Tack så mycket.